växeln hallå så sjunger Janne Lucas om en tjej som han ville ragga på ett hotell. Så han ringer växeln och försöker få tag i den här tjejen. Han har sett henne i hotellbaren. Jag ville fånga den essensen på något sätt. Så jag snackar om att jag är på baren och sen så kommer en snubbe och flirtar med mig. Och det känns som att han verkligen gillar mig. Men istället för att ja, men kanske ringa mig nästa dag så har han tagit min väska. Och sen så nästa dag så ser jag honom i affären där jag jobbar med väskan och en ny tjej. Jag är väldigt nyfiken på människor och människors historier. Och jag har växt upp med en palett av olika människor. Så att man har blivit en sorts kameleont. Och eftersom man håller på med musik så har man blivit en musikalisk kameleont. När jag hörde låten Växeln Hallå så tänkte jag på... När jag har hört mina kompisars föräldrar snacka om när de gick ut på typ Café Opera eller gamla klubbar så... snackar de om att det var mycket disco på de ställena och liksom, ja, med mycket dans och så här. Kändisar. Lasse Holm har ju varit med väldigt mycket. Han har ju liksom gamla anor inom svensk musik. Så att då ville jag göra liksom en hommage till retromusik. Amerikansk musik har sån historia från gospel till rock'n'roll till hiphop. Och... jag har fastnat för 60-talet på något sätt. Min mamma kom till USA på 60-talet. Och i en bild så har hon liksom en 60-talsfrilla. Och jag vill liksom... Jag har blivit kär i The Supremes och hela den här liksom frisyren man hade på 60-talet. Så här beehives och danserna. Så att jag ville liksom ja, men ha det soundet i låten på något sätt. Jag älskade att vara med i programmet, men det som framför allt var kul var att skapa numren, liksom. Alltså skapa musiken och sen också koreografin. För den här låten så hade jag ganska mycket koreografi, vilket jag inte brukar ha. Först hade jag liksom, mitt vanliga hår, flätor, och sen så satte jag på en peruk och bara, nu börjar showen. Liksom. Jag ville showa. Och sen så ville jag också ha peruker. Det var lite min grej i serien. Det var lite genomgående att jag skulle liksom ha olika hårfrisyrer. Kan ni kolla min outfit eller stylad av Laila Hemkins? Alltså kolla. Looking good, ready to soundcheck. Det här är mitt första uppträdande som jag ska göra i huset. Jag vet inte, det känns ganska grymt. Alltså jag tror att jag kan göra det bra. Får se. De flesta som växte upp där jag växte upp i USA eller liksom tog hand om barnen eller vad som helst, de kunde sjunga. Du vet, man kunde hamna i kyrkan så kunde alla sjunga gospel liksom. Det var en nanny jag växte upp med som liksom, hon nynnade för mig och hon kunde nynna Mahalia Jackson eller Billie Holiday. Min favoritlåt är till exempel Billie Holidays Lover Man. Så jag växte upp med väldigt gammal musik. Det jag försöker göra inom musik är att inte falla i någon kategori och liksom skapa en sorts regnbåge av olika stilar som inte blir någon stil, det blir bara mapei. Alltså att vara artist, jag tror inte det handlar om att isolera sig och vara liksom en narcissistisk stjärna som bara ska vara själv och synas, utan det är ett community av olika människor som får folk att må bra och kan ändra folks liv liksom, med musik. Och jag gör det som faller mig in och jag liksom hamnar i någon sorts värld med dem som kan hjälpa mig att skapa det. Okay.
Yes! Amazing!